Hej, jag är helt trött. Vad är det här igen? Jag kan kolla. Det är ett svärd. Hugg. Jag hugger ett träd. Vad är det så? Nej, det är mitt svärd. Nu ska jag se vad som drar åt sig. Det kanske så min sund som pappa. Tänder och kyr sig hårt. Målarna, tack. Lite magneter. Men vi ses imorgon. Hej då!